Hans Forsman, vi befinner oss i Boråshallen. Du är fritidschef i Borås och bakom oss pågår handbollsträning då. Men i början av mars så blir det tennis och Davis Cup mot Ryssland. Varför blev det Borås och Davis Cup här? Ja, varför inte, höll jag på att säga. Nej, men självklart alltså. Borås vill ha stora idrottsevenemang. Vi vill visa att vi är en attraktiv stad när det gäller evenemang och vi tycker vi har bra anläggningar, vi tycker att vi har ett gott värdskap. Vi har många som ställer upp, som är engagerade och vi har en kommunledning som tycker sånt här är jätteroligt. Alltid spännande med ekonomi naturligtvis. Hur mycket satsar ni och vad hoppas ni få ut av det här? Ja, det är naturligtvis alltid så att det kostar ju någonting att göra det och vi har väl skjutit fram vad vi tycker att vi har möjlighet att ställa upp med. Och vi har skjutit till 200 000 i budgeten för det här evenemanget. Och vi har också skjutit till en förlustgaranti som är på 300 000 om det skulle gå åt det hållet. Det tror vi ju inte nu, utan det ska väl bli en vinst i det här arrangemanget. Men oavsett hur det just slutar själva arrangemanget så är det ett oerhört plus för kommunen som på många andra sätt. Som man inte riktigt kan beräkna i kronor och ören, för det handlar om att komma i fokus, det handlar om att man får mediatid, det handlar om att folk får upp ögonen och säger åh, det händer så mycket i Borås, vad trevligt. Och det är viktigt för en stad. Samarbete då med Borås tennisklubbar också? Absolut. Och det är inte minst för mig då som jobbar med föreningar och mycket, tycker det är hemskt kul att kunna fokusera på tennisen nu, för det betyder ju att ungdomarna, det blir ett uppsving. Ungdomar kommer att söka sig till tennisklubbarna. Vi får mer ungdomar som vill träna i våra tennisanläggningar och så vidare. Och det betyder ju jättemycket för oss. Kommer vi spela då i en sporthall som har några år på nacken? Var det det alternativet som fanns eller fanns det andra alternativ? Nej, det var det alternativ vi såg i alla fall. Vi har ju en ishall också, men vi tror inte att den skulle inte fungera lika bra som detta. Boråshallen är förvisso 53 år nu, men tillhör den typen av anläggningar som byggdes på slutet av 50-talet, som byggdes väldigt gediget och väldigt bra. Va? Det finns ju ett antal sådana i landet. Och lite skamfilad här och där, men vi ska ta och styla upp den som man gör nu för tiden, så ska det nog kunna gå. Och blir det så, annars får vi sänka ner belysningen så att det blir riktigt vackert här inne. Det kommer att bli bra. Nu är det en rätt lång period kvar då, mycket möjligheter att marknadsföra evenemanget och så. Men vad tror och vet du om biljettförsäljning och att fylla hallen? Det jag förstått redan nu så går biljettförsäljningen bra, över förväntan. Och det är ju egentligen den försäljningen som kommer igång vid jultid och så. Nu är vi ju inne i andra andningen när folk börjar få pengar igen i slutet på januari här. Så att det känns som att fredagen blir naturligtvis utsålt, men det känns också som att lördagen och söndagen kommer av. Kanske framförallt söndagen om det blir spännande matcher. Va? Så att jag tror att vi får många besökare. Borås är redo? Absolut, absolut.